först ska vi prata lite. Sen ska vi titta i den här väskan som jag har här. Där har jag lite saker. Saker! Precis. Och sen ska vi prata om några bilder. Och när vi är klara med det, då får du leka lite. När en aktivitet är slut vänder logopeden på bilden. Hon har också en liten pekkarta som hon förstärker delar av sitt tal med. Hon förstärker också med tecken. Ska vi bara titta på några bilder först? Och du vill ha pulser också? Ja, kanske. Vi får se sen. Jag ska visa dig vad vi ska göra i det här rummet. Ska vi titta tillsammans? Ja. Där är det leka. Så först får du leka med de här sakerna här. Där! Ja, till exempel. Gillar du fika? Ja. Bra! Och sen är det hejdå. Men nu är det leka först. Okej? Okay?